är tanken med den här skolturnén? Det är att inspirera skolelever till skolarbete i allmänhet, men kanske i synnerhet mot NO och matteområdena och teknik. Det här är din andra skolturné på kort tid. Är det någon skillnad från förra gången? Nej, det är det inte. Det är ganska mycket samma. Vi uppmanar dem lite mer att försöka få med hela skolan. Inte bara på klasserna. Så det är lite mer kanske hela skolorna här än mot första gången. Har du själv lärt dig något? Ja, till exempel Hagfors. Där så skolan, klassen, de berättade lite om Bas Aldrin och han kom därifrån. Så här. Det var väl någonting jag fick lära mig. Och här har vi sett på nya idéer för raketer till Mars till exempel. Kan det vara lite idéer? Ja, eleverna tycker att det är väldigt kul att du kommer. Tycker du själv att det är givande att åka ut här? Ja, definitivt. Det är jätteroligt att träffa skolbarn. Och det är inspirerande och ger energi till mig också faktiskt. Jag hoppas det är verkligen ömsesidigt. Är de intresserade då? Ja, det är de. Alla är intresserade och fascinerade av rymden. Det är väldigt tacksamt att prata om. Hur förberedde ni er för Christers besök? Vi började med att forska lite grann om lite raketer och så. Sen så skulle vi skjuta upp dem. Så att då fick vi designa våra egna raketer. Så att, ja. Och vad kommer ni bäst ihåg av Christers presentation idag? Ja, jag vet inte riktigt. Vad kommer du ihåg? Jag kommer ihåg den här med toaletten mest. Den tyckte jag var lite konstig, men ändå så rolig. Skulle ni själva kunna tänka er att jobba med rymden? Nej. Ja. Ni är inte rädda för att åka upp i rymden då? Jo, lite grann. Starten. Hur förberedde ni er för Christers besök? Vi gjorde våra raketer på NO och sen så pratade vi lite om vad vi skulle göra och presentera raketerna och så. Och är det något speciellt ni kommer ihåg av hans presentation idag? Ja, allting var väldigt intressant och kul att veta om hur det var i rymden och att han drack sitt kiss. Det var lite äckligt. Skulle ni själva kunna tänka er att jobba med rymden på något sätt? Ja, jag skulle det, men jag är lite dålig i skolan. Så ja, men det skulle vara kul. Skulle ni själva våga åka ut i rymden? Ja, under en kort period, men inte så länge. Jag vet inte, men jag är jätteläskig. Ja, det skulle vara kul.